Klart. Ett. Två. Kör. Då gick det bättre. Vi är igång. Snabb ut tre bäckens vd som enkelt tar hand om ledningen. Följs av ett Aron, två Melissa, tre. Tidigt uppe från tillägg nummer fyra Malva, uppe utvändigt om Melissa 3. Som femte där ser vi fem Stormtorpets Mirakel, som i sin tur har en ganska stor lucka ner till sex Hagstads Titan. Så är det hyfsat bra fart en bit längre ner. Gaston av Jäboruder nummer 9 som blåser på. Och nu är uppe då som sjunde. Bakom den 7 Primadonna, 8 Nordanåkers Eskil. Det är ju ett väldigt utdraget fält såklart. Där 14 HG Miriam som avslutar avrundar fältet inledde med 140 meters tillägg. Men i tät med dryga varvet till mål Anna Löjdahl bakom tre bäckens vd. Uppe som andra nummer 4 Malva, sen följer ett Aron. Gott gåendes 10 Emeros Nalle tidigt uppe med tät känning. Sen följer de fem Stormtorpets Mirakel och sex Hagstads Titan. Med bakom dessa också sju Primadonna. Och så galopperar ledande tre bäckens vd som därmed är en före detta ledare. Ny täthäst fyra Malva. Gott gående i andra spår 10 Emeros Nalle, diskvalificerad för galopp. 11 Lilla Gärdets Bandit Mirja Edlund, diskad 11. I tät 4 Malva för Sally Kvarnlöv, strax kontakt där bakom Emeros Nalle för Emilia Berglund. Emeros Nalle som har hämtat in dryga tillägg. Uppe som tredje, kvar som trea ska jag säga. Tre bäckens vd med lucka sen till ett Aron. Så kämpar de på också längre ner. Primadonna och Nordanåkers Eskil försöker också djupt nere i kön. Gaston av Jäboruder, Stormtorpets Mirakel där och krigar tillsammans med var det Skumpa tror jag. Så har 10 Emeros Nalle fått kontakt, vrider på i andra, tar greppet direkt när det blev kort galopp för Malva. Malva har ställt sig, försöker nu då att haka på 10 Emeros Nalle inför upploppsrakan. Det är de här två som har dragit undan, har stor lucka till tre bäckens vd. 10 Emeros Nalle för Emilia Berglund leder fortfarande. Kort bit kvar till mål. 4 Malva försöker att få ny kontakt. Ser halvjobbigt ut i det här läget. Emeros Nalle håller farten bra, så även Malva. Toppspurt verkligen från 14 HG Miriam som inte hinner fram. Segern till 10 Emeros Nalle före 4 och 14. Resultat lopp 8. Här går segern till nummer 10 Emeros Nalle och Emilia Berglund. Man vinner loppet före nummer 4 Malva, Sally Kvarnlöv
Och trea i mål efter en riktig rackarrökare till slut. 14 HG Miriam Alicia Berglund. 10-4-14. Stort grattis. Tackar. Berglund, det är ett känt namn från Dannerom. Är du släkt med de Berglundsläktarna? Ja, jag vet inte riktigt. Vet du inte? Nej. Det fanns en som hette Erik Berglund och det är de, Folke Berglund, de var stora på travet. Jaha, ja. Ja. Men du bor nära Dannerom? Ja, jag bor typ 300 meter ifrån. Vad perfekt, så du behöver inte ha någon egen bana, du kan träna på Dannerom. Ja. Ja. Mycket hästar tränar ni hemma då? Jag har en sjättis till. Och så är det hon, HG Miriam. Och så han då, som vill låna. Och så har jag ett russ, fast han är just nu sjuk. Jaha. Ja, han har haft... han har varit lite tjock och sen har han fått lite så här socker, blodsockergrej. Usch då. Men den här verkar frisk om bara den. Tredje raka segern. Ja, han är helt fantastisk. Vad härligt. Stort grattis. Tack så jättemycket. Ja, strax då segerrefilering. Det handlar om det åttonde loppet denna regniga eftermiddag på Hotingtravet. Ottossons åker i aktiebolag Strömsund som vi precis har kört. Där segern alltså gick till 10 Emeros Nalle Emilia Berglund som vann på kilometertiden 2.48,2. Tvåa i mål, nummer 4 Malva, trea 14 HG Miriam.